Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag så ska jag snacka om de böckerna som jag läste i oktober. Men innan jag gör det så är det ju dags för veckans öl. Och det är en liten speciell sådan, för det är en ölstil som jag vanligtvis nästan aldrig dricker. Och ett bryggeri som har en otrolig old school vibe som jag liksom har skytt lite tidigare. Men som har ett bra rykte, nämligen Founders. Och den här heter Marvel Roast och är en golden ale. En Imperial Golden Ale med kaffe, kakao, vanilj och liksom sockerig mjölk. Den kostar 39 spänn och ligger på 8%. Man kan ju tro att det liksom ska vara ganska mörkt för att det är liksom kakao och kaffe i och sådär. Men sen så har man ju den här golden ale, så att det kanske, om man mixar det, kanske det blir ungefär så här mörk orange färg. Halv klar öl, liksom två fingrar högt skum, ganska gräddigt och fluffigt. Ja, låt oss se vad den doftar. Ja, den luktar ju som en hel efterrätt faktiskt. Alltså det är den här liksom kakao- och chokladgrejen. Absolut vanilj. Någon kaffe känner jag inte alls. Jag hoppas att det kanske kan komma i smaken också. För det, jag tror att det kan balansera upp det där. För hittills supersött. Liksom dessert. Ja, vi får se. Dags att smaka. Ja, men grejen med såna här öl som har liksom så mycket liksom adderade ingredienser, det är att den blir väldigt, väldigt söt. Och liksom i princip bara det. Alltså, det är goda grejer va? Men det är liksom, dels så blir den lite enkelspårig. Och sen så blir den också ganska obalanserad. För att den har ändå en liten fräschör. Men det finns liksom ingen bitterhet eller beska ifrån till exempel kaffet. Som jag tror hade behövts lite mer här för att det skulle bli en ännu mer intressant öl. Men alltså, den är ganska god. Det finns någon liten så brödig maltighet i botten. Men det är verkligen de här liksom ingredienserna som är tillagda, specialtillagda eller vad man ska säga, som dominerar här. Inte dåligt. Men alltså inte fantastiskt heller. En stark trea, det ska den ha. Då har det blivit dags att snacka om oktober månads lästa böcker. Och några av dem läste jag ju faktiskt i september redan. Men de hade inte recensionsdag förrän i oktober. Så därför så snackar jag om dem i det här klippet. Och som vanligt så kommer jag börja med den jag gillade minst. Och avsluta med månadens favorit. Först ut är Livets små njutningar av Sigge Eklund. Och jag recenserade ju Alex Schulmans bok Överlevarna förra månaden. Och det var kul att läsa de här ganska tätt ändå för att jag lyssnar mycket på deras podd. Den här följer mig då, som ni förstår, inte alls lika mycket i smaken. För er som inte riktigt har koll på den här boken så är det typ 50 eller någonting. Antal liksom små korta essäer eller minnesfragment kanske man kan kalla dem också, som beskriver olika njutningsfulla saker. Det kan vara allt ifrån att fly in i en kyrka från värmen eller att somna med en hund. Många av de här små njutningarna och upplevelserna är väldigt, väldigt så här kopplade till resande och liksom en upplevelse av olika naturfenomen. Liksom att gå in i skogen eller att vara vid havet eller sådär. Och den har fått ganska mycket kritik för det, för att den är väldigt så liksom medelklassig och har ett så här medelklassperspektiv. Och förmodligen för att den kombinerat med det pratar om vad som är härligt med det. Och att många så här har reagerat och tycker att det är problematiskt att han inte liksom, att han beskriver en verklighet som inte, som är liksom få förunnat på något sätt. Och visst, jag kan förstå den kritiken, men det är absolut inte därför som jag inte fastnar för den. Jag delar ju ganska många av de här minnena eller upplevelserna själv. Så för mig så var det ju en identifikation, och jag tycker heller inte att det liksom
principiellt är ett problem att han beskriver en verklighet och exkluderar en annan verklighet då. Men det som jag har, som jag tycker liksom att den, alltså, som saknas är dels att de är väldigt, väldigt korta så att man hinner liksom inte komma in i dem. Jag hade nog satsat på att dra ner antalet och liksom bygga ut dem lite mer. Och sen är det att liksom på något sätt så känns de anonyma. Trots att Eklund har liksom ett, han skriver i andra person. Han har ett du-tilltal. Och att han beskriver väldigt detaljerat liksom hur det luktar och vad som händer. Men det jag inte tycker att han lyckas gestalta är hur det känns. Förutom att det är liksom automatiskt då är njutningsfullt. Så att jag får liksom en känsla av dem. De blir ganska, ganska torrt beskrivna, tycker jag. Jag tror att det förstärks av att jag lyssnade på den här boken. Och att Sigge själv läste upp den. För att jag tror att liksom hans röst, som är lite torr, liksom spädde på den känslan hos mig. Men den är ju inte speciellt lång. Den är ganska puttrig. Men jag skulle nog säga att jag inte rekommenderar att lägga era timmar på livets små njutningar. Det blir 2 bärs av 5 möjliga till då livets små njutningar av Sigge Eklund. Sen har jag läst min första Denise Rudberg och började då med den senaste i serien om Marianne Gidhoff. Det är nummer 10 som heter 10 grisar nere. Och i den här boken så får man då följa Marianne, givetvis som Marianne då är förundersökningsledare och ställs inför ett fall där på en restaurang där det har liksom kommit 3 personer i motorcyklar och skjutit ner massa i liksom av gästerna. Detta får vi då läsa om samtidigt liksom och parallellt med historien om Sasha som utspelar sig 1993. Där en liksom skjutning på nattklubben Rish utspelar sig och Sasha väljer att fly landet till London så att man får liksom uppleva hennes landsflykt och hur hon startar ett nytt liv där samtidigt som man då får följa i nutid. Och det är liksom, corona är med och det är ju, tycker jag, ganska kul att man liksom lyfter in nutiden i en bok som verkligen utspelar sig nu. Och det som jag framförallt tycker om med den här boken är hur man får följa Marians relationsproblem. Man får reda på att hennes man har dött och att hon liksom inte har gett sig ut på marknaden igen. Och hennes liksom kamp med att hitta kärleken igen och att liksom inte vilja hitta den igen på något sätt. Det där är väldigt träffsäkert beskrivet. Man får ju verkligen ta del av den här liksom eleganta världen. Jag tror att hennes genre kallas för elegant crime. Och det är liksom champagne som flödar. Det är stora, stora villor i Stockholm och så vidare. Och det är väl en ganska härlig värld att vara i. För att den är så långt borta från min egen. Men däremot så tycker jag att liksom spänningsmomentet i den här boken helt tappas bort. Det är ganska spännande när själva liksom brotten skildras. Men sen är det ganska ospännande när liksom man får reda på sanningen. Dels så är den otroligt förutsägbar, men sen är den också liksom inte alls spännande. Så att det är som att den bara liksom pyser ut på slutet, vilket är otroligt synd. Så att man ska kanske inte läsa den här om man är sugen på liksom rapp och liksom otroligt bra spänning, utan snarare för att man liksom vill läsa en relationsroman som har en liten krydda av spänning. Det blir 3 bärs av 5 möjliga till 10 grisar nere av Denise Rudberg. Jaha hörni, jag har 4 böcker att prata om idag, så att nu har vi nått halvvägs. Dags att testa veckans öl igen. Den här liksom kakaosmaken ligger kvar väldigt länge i munnen, vilket ju är supergott. Men jag står liksom fast vid vad jag kände från början. Att den är väldigt obalanserad. Den är söt rakt igenom.
jag saknar verkligen kaffet. Och liksom själva basölen. Men den är rätt kul att testa alltså. Är man nyfiken så tycker jag ändå att man kan kosta på sig en flaska. Men jag är ju verkligen inte golvad. Jag kommer aldrig köpa den igen. Men ja, men fortfarande en trea som går åt det starkare hållet i alla fall. Sen ska jag snacka om en bok som också tar coronapandemin in i liksom bokens värld. Och det är Min Martina av Jon Jordås. Och förutom att den gör det så är det här en modern tolkning eller version av Maken av Gun-Britt Sundström. Jag har inte läst den, men blev väldigt sugen när jag läste den här. Så att jag kan liksom inte jämföra bilden av de här två karaktärerna som man då får möta. I Maken så är det Martinas perspektiv. Och i den här då så är det Gustavs perspektiv. Den här utspelar ju sig mycket senare, men delar ändå med samma problematik, om jag har förstått det rätt. Det handlar ju då om liksom monogami, om att vara exklusiv versus att vara fri. Och den här liksom dekopplat till någon form av patriarkal struktur egentligen. Och Gustav är en kristen, lite kufig person som aldrig har haft ett förhållande. Martina däremot är liksom en fri själ och ser inga problem att ha flera partners samtidigt. Deras världar krockar med varandra och något form av tycke uppstår. Men det är lite klurigt ibland att förstå vad det här tycket egentligen är. Det är lättare att förstå Martina kärlek än Gustavs. Alltså i mina ögon så blir Gustav egentligen bara en så här desperat ung kille som tar vem han än får, och då råkar det vara Martina. Martina beskrivs ändå som att hon blir liksom förälskad men vill ändå hålla något form av avstånd på något sätt. Trots att det här liksom temat då liksom skrevs om för typ 40 år sedan, är det väl, så tycker jag verkligen att Jon Jordås liksom tar vara på det och tar det in i liksom 20-talet och också verkligen lyckas liksom plantera de här små fröna i min hjärna så att jag börjar tänka och reflektera över min egen relation och sådär. Det är också kul hur han tar med sig liksom den moderna tekniken in i den här boken, för att Martina och Gustav konverserar via sms men som de har kört fram och tillbaka i Google Translate några gånger. Vilket är en väldigt så kul detalj som också gör att man liksom förstår, får liksom en nyckel till varför de fastnar för varandra. Att de har den här liksom jargongen på något sätt. Så förutom att liksom önska att jag hade liksom förstått Gustav lite mer, så tycker jag att det här är en bra roman. Som jag har förstått inte alls speglar Maken riktigt enligt vissa. Men den gjorde mig nyfiken på originalet så att säga. Och jag tyckte att det var en liksom en rapp, kul och liksom modern roman. Så en 4 av 5 blir det till Min Martina av Jon Jordås. Slutligen har vi månadens, enligt mig, bästa bok. De kapabla av Claes Ekman. Det här är liksom min absoluta favorit underkategori i spänningsgenren. Det är liksom vardaglig thriller kan man väl säga. Det handlar om en man och en kvinna som är otrogna med varandra. Så de har liksom varsin partner hemma. De åker iväg på en helg där de har det superhärligt tillsammans. På vägen därifrån så händer något fruktansvärt som liksom skapar en dominoeffekt som man faktiskt inte kunde ana, men som sätter de här vanliga människorna i en helt fruktansvärd situation. Och vi får helt enkelt följa hur de hanterar det här och det som det leder till. Den är kanske lite på gränsen ibland till att bli liksom för otrolig.
Men det gör den också ganska underhållande, tycker jag. Att den vågar vara liksom lite svulstig mitt i allt det här vardagliga. Den här liksom ganska lågmälda vardagsdramatiken som möter det här bombastiska nästan. Blir en ganska kul kontrast. Och även om man ju ganska tidigt vet hur det ska gå, så är det liksom inte det som är grejen med den här. Utan man vill bara liksom sätta sig, äta popcorn och se hur de här två ska lösa det här egentligen. Otroligt lovande debut. Det blir 4 bärs av 5 möjliga till De kapabla av Claes Ekman. Så hörni, det var de böckerna som jag läste i oktober, eller de som hade recensionsdag i oktober också. Har ni läst någon av de här böckerna så får ni jättegärna skriva en kommentar om vad ni tyckte om dem, så snackar vi vidare. Och tipsa jättegärna också om den bästa boken som ni läste i oktober. Nu blir det slutbetyg på veckans öl. Och jag har en känsla av att inte så mycket kommer ha förändrats i mina känslor för den. Men vi testar. Nej, men den är inte jättekul alltså. Alltså den är kul till en början, men nu när man har druckit några klunkar så börjar jag tröttna faktiskt. Jag ändrar mig på ett plan. Jag skulle ändå inte råda dig till att köpa den. Den kostar ändå 40 spänn. Det finns andra öl som är både roliga och goda. Så skippa den här. Alltså den är okej. Men ska man lägga pengar på öl så kan man ju likväl göra det på öl som är god. Som är riktigt god liksom. Det blir 3 bärs av 5 möjliga till Marvel Roast av Founders. Det var allt för veckans klipp, hörni. Tack för att ni har tittat. Hoppas att vi ses nästa vecka. Skål!